Okej. Jag kommer skjuta dig om du ställer en gång till. Var är du på väg? Alla är fina på sitt sätt, Rashid. Allt handlar inte på utsidan, det handlar om vad du har på insidan. Ja, det är faktiskt sant. Det är mycket i de orden faktiskt. Ja, men det är sånt bara fula människor säger också. Nu kommer de att hämta det här nu då, Niklas. Ja, det är jävligt sant. Ta hand om dig. Ciao. Är du lös en annan också, eller man? Jag tog åt mig, gjorde jag. Kul. Lashet, då. Whoops. Oh, jag bajsar på mig. Oh my god, det där var en sniper. Rakt av, holy fucking shit, jag bajsade på mig. Holy shit, jag skett på mig. Varför? Vi går ut båda två. Vadå? Vi kontrollerar. Vi vet nog vart ni kommer ifrån. Va? Nu ut ur bilen. Ja. Vi kontrolleras. Ja, du. Ja. Tror du hängt för mycket med Ben? Nej, det är dead end där. Handsprutaren! Jag öppnar upp dörren. Jag tror du får skjuta rutan eller något. Sönder den. Jag öppnar upp här. I saw! Jajamän, nu mår vi. Hallå, Giffel. Ja, läget. Kan du använda båda dina tummar och så drar du upp näsan mot din panna och så tar du djupt andetag? Gena. Med näsan? Nej, med rövhålet. Ja, med näsan. Alltså, hur är jag så dålig på att sikta? Ge mig en shotgun istället så kan jag träffa. Okej, jag måste ta en breather. Jag måste ta en breather. Det blir roligt första gången snuten också vågar testa hoppet här nere. Han är bakom nu. Han har ju hoppat. Han lär ju ge ett försök åtminstone. Ja. Fast jag tror många av dem, de fattar inte ens vad det är man försöker med. De tror ju bara att man ska över. Själva gräsplutten. Du får också tänka att vi har ju liksom övat på det här hoppet för att lyckas. Ja. Det är ju centimeter. Och hastighet. Har du den nu då? Vet inte. Vadå vet inte? Glöm bort det snabbt det man behöver köra. Typ 140-150. Där ja, fy fan vad smooth. Fy fan de är borta. Åh, vad läckert! Det är jävla gött! De är som den där svampbob-mimen nu som bara tittar höger och vänster. De har ingen aning om vad som precis hände. Här har du candy och soffa. De är dina att göra precis vad du vill med. De har mina två snäsk. Snask. Rätt viktigt att den är bra med. Ja, och det är den ju. Den är ju riktigt bra. Wow, jävla vad rädd jag blev. Varför? Det är... Såg inte den där komma. Och så går vi över på flaskan. Sen så går vi över till...
Kan du hålla käften, Sonny? Jag håller på med ASMR här borta. Jag ber om ursäkt. Testa mig igen. Tack så mycket för dina 5. Stäng dörren. Hoppa in där, hoppa in! Hoppa in, hoppa in! Du stannar fan. Nu måste han ju tro att vi är på hans sida. Nu ger vi upp, va? Nu ska vi stå. Och han kommer att springa. Han ger inte upp. Tror du han kör, eller? Stäng dörren, stäng dörren. Hoppa in bara, hoppa in! Hoppa in! Hoppa in! Hoppa in! Nä! Du jävla slaggar, hör du? Kör! Det är kört, det är kört. Fan. Nu. Jag måste dra det på sidan. Han gjorde alla epikoken för att komma in i bilen. Han bockade av hela kistan. It's got a cover on it, man. I can see the white... Mm. Tjena, jag har tagit Walkers lur så de är på gården och jagar mig just nu. Okej, men vi påbörjar hyrningen nu. Okej, så det tar ungefär en 15. Ja, 15 minuter exakt nu. Så 43, då blir det ju 57, va? Nej, blir det ju inte. Det är väl med käften, vad vi kommer om en kvart. Ja. Ja, hej då. Hej. Ta jag kör ett varv till. Ta den ligger där. Den ligger ju här. Här. Hittar ni taket? Aj! Du jävla är slutlek. Vad fan är det här för någon övervåld? Aj! Vad gör du? Hur fan är det slut? Låt mig vara! Jenny! För fan! Aj! Rätt in! Övervåld! Låt mig ta en panodil. Vad gör du? Står du och tejsar? Men vad fan? Men nu börjar det bli pinsamt. Har du verkligen det? Ankle breaker Lenny. Back at it again. Wow! Där ja. Kolla här nu. Är snabb som fan. Bojer rätt på Lenny. Jag håller. Flytta på dig. Alltså, Okej, inga bojor. Jag kommer inte röra mig. Inga bojor. Men jag rör mig. Jag drar boj. Ja, men då springer jag. Men alltså, snälla. Låt mig vara. Alltså, wow. Okej, inga bojor. Kolla här nu. Jag drar tillbaka luren. Ja, okej. Och jag tar det lugnt. Det springer nu. Där. Ja, men asså. Kom upp. Berra, du kommer in på ett gäng här, va? Yes. Jag drar nu. Jag är så klar med. Låt mig vara. Nu lägger jag. Släpp mig! Jäveln alltså! Släpp mig! Jag är lugn. Jag håller i armarna. Jag är lugn! Ge mig luren! Vilken lur? Min lur. Har inte din lur? Du har väl bojer här nu. Men jag har inte din lur. Släpp,
Släpp upp mig! Sluta!